är bra. Det är skitbra faktiskt. Det är kul att se det, för 2009 vi såg sist. Ja, jag är ju nästan aldrig hemma så det blir lite långt mellan varven här. Ska vi gå lite så är det lättare? Okej. Okay. Ska vi se här. Det funkar. Det funkar bättre om jag är på den sidan tror jag. Ja, det kan. Så. Då blir nu är vi till och med i bild. Ja, nu är vi i bild då. Ja. Så att nu när man ändå har sett dig här och vill man såklart prata med dig, och det har vi gjort, och man får ju massa funderingar. Okej. Vad du har för dig. Vart har du varit nu sist? Senast jag var utomlands så var jag i Kina. Och målet där, det var egentligen att klättra några riktigt höga oklättrade toppar i Kunlundbergen. Och som vanligt så är jag med mig cykeln då, för det är ju så jag transporterar mina grejer. Och jag tycker det är en jättebra kombination då, att cykla och klättra. Så då kan man cykla runt, så hittar man ett trevligt berg. Ja. Så bestiger man det och så fortsätter man att cykla. Men de här bergen som du har valt att klättra, de har jag hört, det finns ju knappt några vägar dit. Nej, de ligger väldigt olämpligt till och det är svårt att ta sig dit på alla sätt. Så grejen är att vi måste ju ta med oss mat, bensin och allt annat då, som ska räcka då för minst 35-40 dagar. Och på den expeditionen vi var ute på nu så hade vi tänkt att vara iväg i 60 dygn då. Och då blir det ju, det blir ingen cykling om man säger så, utan det blir att man har cykeln som packdjur. Ja, så du drar cykeln, men du går med cykeln och leder den? Och... ja, och sen om det är optimala förhållanden då, när det är fruset på morgnarna då, så har man ju faktiskt nytta av cykeln, för då kan man ibland cykla. Och då tjänar man ju faktiskt på att ha med sig den, för då kan man klippa iväg en 15-20 km medan det fortfarande är fruset, om man har tur då. Ja, det låter riktigt jäkla tufft alltså. Men när du liksom provianterar och sådär, alltså när du kommer till Kina och du hojar iväg någonstans där, så måste du bunkra käk för alla de här dagarna. Ja, och det är väldigt enkelt egentligen, utan man gör en lista och sen så bedömer man hur länge man ska vara ute. Och sen har vi nu, vi har gjort de här grejerna några gånger och så det känns som det där sitter i ryggmärgen nu, ungefär hur mycket man ska med sig. Okay. Och sen är det bara att hitta något riktigt stort bra snabbköp och gå in och shoppa loss. Ja, finns det bra råvaror och mat att få tag på och sådär? Ja, Kina är skitbra faktiskt vad det gäller den biten. Och sen, det är mycket, mycket billigare och smidigare tycker jag då, att bara köpa det på platsen och släpa det över halva jordklotet. Och sen är det, för mig med mat, det är lite att kasta pärlet till svin, liksom ha med sådana här fina expeditionskäk och sånt. Hur liksom håller grejerna och sådär? Har du med dig reparationskit och däck och slangar? Och... en slang har jag med mig. Däck och sånt har jag inte med mig, utan det är så sällan det går sönder om man har bra grundkvalitet. Och sen det är sådana grejer som faktiskt går att laga i fält ganska bra också. Så jag har med mig sådana grejer så jag kan sy ihop ett däck i värsta fall. Och jag har inte med mig speciellt mycket reservdelar till cykeln, men då jag har grejer så jag kan nödlaga och sådär, så det går att ta sig vidare i alla fall. Men när du vet är ute och cyklar och sådär, och hur fan hittar du? Om det inte finns några vägar och så, köper du kartor med kinesiska tecken på sådär, eller fixar du kartor i Sverige? Det finns, som är översiktskartor så är faktiskt de kinesiska klart bäst. Och de har ju fördelen då också att du kan ju peka på kartan. Och sen kan ju alla kineser läsa vad det står där då. Okay, och då får jag uppgifter om hur långt det är till en plats och så. Och kineser har i regel väldigt, väldigt bra lokalkännedom. Till skillnad mot andra grannländer. Men sen, det finns ju väldigt lite kartor som är bra över de här områdena. Utan det är gamla ryska militärstabskartor. Det är väl egentligen det enda som är riktigt bra. Men sen, om man tittar på, till syvende och sist så är det väl så att jag vet ju var berget ligger. Det har jag GPS-koordinater för. Och sen är det bara att ta sig dit på ett eller annat sätt. Och då är det... ja, men då vet inte du egentligen. Du har ingen förinformation om hur terrängen är eller om det kommer överraskningar. Och... finns det folk som bor där efter? Nej. Det finns inga människor där uppe. En gång så var vi borta i... det var 39 dygn tror jag. Utan att vi såg en enda levande själ då. Och... men nu har det blivit lite enklare, eller mycket enklare ska jag säga. För innan så var det att störta sig rakt i okända. Men nu finns ju Google Earth. Och det är ju ett fantastiskt verktyg när man ska planera sådana här expeditioner. För där kan du se i stora drag i alla fall hur terrängen kommer att se ut. Och var floder och sånt finns. Men sen är det ju det att på en del ställen så är det inte riktigt bra upplösning på Google Earth. Och då kan det bli sådana här riktiga överraskningar att det är stora raviner eller floder man inte kan korsa av. Det kan vara betydligt brantare och så än man har tänkt sig. Men när du har varit iväg på de här expeditionerna, har du kommit vilse någon gång?
Nej, inte vilse har inte kommit, men däremot så har vi gjort dåliga vägval då. Att vi har kommit till en bro till exempel, vi har inte kunnat korsa. Då har vi fått göra så att... Vi får vända här, tror jag. Ja, vi får vända och gå tillbaka. Vi går ut här då. Okej. Nej, att som en gång till exempel, då trodde vi att vi skulle kunna runda en sjö och sen ta oss över en bro för att hitta en ganska bra väg då, ja, mot målet. Men det visade sig att den här floden gick inte att korsa överhuvudtaget. Och då tappade vi faktiskt, vi tappade 7 dygn tappade vi på det. Ja. Och det är ju allvarligt där ute i och med att du inte kan skaffa någon ny proviant och så. Ja. Men när du råkar ut för såna här överraskningar liksom, har du någon gång kliar i huvudet och liksom känt, vad fan håller jag på med? Vad gör jag här? Har du någon gång fått någon liten sådär rädsla att det här var inte bra? Jag brukar nog ställa mig den frågan om jag, vad det är jag håller på med, för det är jag som har gjort det där valet från början egentligen, att jag vill ju till en viss plats och jag har ett speciellt projekt. Och sen brukar jag ifrågasätta väldigt lite när jag väl är ute faktiskt. Och grejen med mig... Har du bestämt dig liksom? Ja, och sen jag trivs med att vara där ute. Jag saknar egentligen ingenting när jag väl är där. Men jag har ju träffat väldigt mycket speciellt bergsbestigare och en del andra expeditionsfolk också. Utan bara efter ett par dagar då så börjar de att prata om sängen, de börjar prata om att gå på favoritkrogen. Ja, liksom, ja. Ja, pizza och värme och kylskåp och allt det där liksom. Men man är ju där man är. Och man får gilla läget. Ja, jag tror ett nyckelord där är nog helt enkelt acceptans. Liksom, att nu är jag här och nu... Ja, det är inte mycket att göra åt. Man är ju där trots allt och det hjälper inte liksom att sitta och fantisera om varken käk eller sängar och sånt. Men, och jag trivs där, men däremot när jag går här omkring liksom i civilisationen, om man kan säga så, så är det så att då saknar jag livet där ute. Ja. Men nästan aldrig någonting när jag är där, utan då känns det bra när jag är ute på vift. jag tänker lite på det här Kung Oscars fjäll. Ja. Vad var det som hände där? Hade du den expeditionen i baktanke eller hur kom det sig att du tog dig dit? Nej, från början var det 2003. Då hade vi som plan att korsa Shangtang-platån och göra det som inga gamla utan de där gamla upptäcktsresorna lyckades med. Och det var ju att knyta ihop sidenvägen då med centralorten i Tibet. Okay. Och det tyckte vi lät som ett rätt spännande projekt. Och sen längs den rutten vi valde så låg det ett berg som Sven Hedin då hade döpt till Konung Oscars fjäll. Okay. Och det tyckte vi lät jättekult då, att det fanns ett berg då i mörkaste Tibet, mitt ut ingenstans, som inga västerlänningar hade sett då kanske sen Sven Hedin var där. Så tänkte jag att det där ska vi prova att klättra. Men sen visade det sig då att vi brände 7 dagar på det där felaktiga vägvalet. Och sen hade vi inte med oss tillräckligt med mat, så vi var ju så nedgångna när vi kom dit att vi var tvungna att lägga ner de planerna. Och sen var det andra äventyrare som ville till Konung Oscars fjäll. Och det blev nästan lite som en tävling. Ja. För det fick ju mycket... Jag kommer ihåg det var lite spännande faktiskt. Ja, och jag och Nadine, vi satt oss hemma och rullade tummarna för vi visste att de som skulle iväg då, de skulle misslyckas. Det var helt klart redan från starten. Så vi bara väntade på deras misslyckande. Ja. Och sen så väntade vi så länge vi vågade då in på säsongen. Men då visade det sig att det var en australiensare och några polacker som skulle dit då. Aha. När säsongen skulle köra igång framåt hösten. Okay. Så då drog vi mitt under monsunen mitt på sommaren då. Det är grymt. Och tog oss dit och det gick bra, det gjorde det. Men det var ju jävla väder. Vad var det för typ av terräng där då? Ja, det är först är det man måste upp då, över Kullundbergen kan man säga. Och det är väl lite sådär småbökigt, men det är inte jättesvårt. Förutom då att man har mat med sig då för 50 dygn. Och det är sandigt och det är ibland väldigt lerigt. Sen kommer du upp på tibetanska högplatån. Och där är det ju berg. Du måste ju korsa bergskedjor och släppa med alla grejerna upp då. Finns det någon folk där? Nej, inget alls. Finns det någon djur? Mängder med djur. Och det är väl lite därför jag dras dit upp. För det är ett helt unikt djurliv då. Och du har väldigt många stora däggdjur. Du har vargar, du har björnar, du har jakar. Du har sådana här Tibetan wild... vad heter de? Vildåsna heter det. Men de här djuren, är de rädda eller folkskygga eller sådär? Eller? Nej, det är ju så kallade naiva populationer va? Så de har ju inte sett människor många gånger så de vet ju inte riktigt hur de ska bete sig. Så till exempel vargar, de är ju ofta
De blir nyfikna, de blir helt ställda, de vet inte vad de ska göra. Och ibland kommer fram och är väldigt nära då och tittar på. Sen är det väl det enda djur som direkt har anfallit oss. Det var en gammal sur vildjagshane. Okay. Och det är faktiskt det djur som dödar en del nomader varje år uppe på platån. Men du, jag har en sak som jag vet att många undrar över. Okej. Okay. Det är liksom, eftersom du nästan jämt är ute på massa äventyr och sådär. Ja. Så tjatas det ju jävligt mycket om hur man ska träna och förbereda sig och sådär. Ja. Eller hur? Ja, det gör det. Så då har man ju såklart den funderingen. Hur gör du? Jag vet inte om jag är lyckligt lottad, men... Du bara har det? Ja, därför till exempel... En gång när jag stack iväg till ett 8000 meters berg, då hade en massa grejer gjort att jag inte kunde träna alls. Så när jag kom till Pakistan så hade jag ju inte tränat på, det var nog 4-5 månader eller sånt där. Ja. Och det gjorde ju ont när jag började inmarschen då, tungt lastad som jag var och så. Men jag kommer in i det där otroligt fort. Vänjer sig liksom. Det ja. Tar några dagar eller så är du igång igen. Ja, och jag vet inte, just den fysiska biten har aldrig stoppat mig där ute, utan det gör ont i början ibland. Ja. Sen tränade jag ju väldigt mycket ett tag och löpte och mycket orientering var det framförallt. För det, man blir uthållig och sådär. Ja. Så jag tycker det är jättebra träning. Men sen har jag jämfört med de gånger jag inte har tränat och skillnaden har varit ganska liten faktiskt. Okej, okay. Men... Jag är ganska lat när jag är hemma måste jag säga. Nu blev jag lite nyfiken så här. Jag känner ju bara det som äventyrare och så här. Jag har ju inte känt dig någon längre tid och vet egentligen ingenting. Om din bakgrund så där. Nej. Mer än att du är från Småland. Ja. Och har du hållit på med idrott och så när du var yngre? Är du en lagidrottare eller är du ensam? Nej, absolut ingen lagidrottare. För jag tycker alltid det blev fel där. För var man för bra i något, då blir folk avundsjuka. Och var man dålig i en idrott, då var man liksom den de inte ville ha med i laget. Så lagidrott har aldrig varit min grej. Däremot har jag alltid varit intresserad av... individualsporter och sånt, det har jag alltid gillat. Men hur länge har du hållit på med klättring då? Och cykling på det här viset? Cykling började med 1994. Det började med löpskada faktiskt och då fick jag en kronisk inflammation. Okay. Och då sa läkaren att du kan inte hålla på att löpa utan du måste nog ta på ett break då, kanske upp till ett år. Men då sa han att du kan underhålla din kondition och cykla. Ja. Och det kändes helt fel för mig för jag har alltid hatat cykling kan man säga. Och... Men jag tänkte jag får väl prova det då, men då måste jag kombinera det med något roligt. Så då köpte jag en cykel och sen så drog jag iväg till Pakistan och hade egentligen bara som plan då att cykla Karakoram Highway. Okej, okay. Har du gjort det då? Ja, det var 1300 kilometer och det gick ju skitbra. Sen insåg jag att det var, det här är ju livet. Så då bara spann det på och sen den resan fortsatte väl med lite små mellanrum då, med ungefär 7 år istället. Så det blev ju min livsstil efter den lilla testrundan här i Pakistan. Men, det gick inte bra i början ska jag säga, för jag kunde inte laga amputering, jag kunde ingenting. Men du har lärt dig allt den hårda vägen. Ja, och jag tycker det är rätt intressant för om man kastar sig rakt ut i det okända, då det ställer ju helt andra krav på en också. Jag gillar det och jag kan tänka mig att göra det inom många olika fält. Så det var likadant med segling, liksom. Jag kunde ingenting, men lärde mig då. Först vill man sitta på bibliotek i 2 månader och sen ge mig ut och testa båten. Sen försöka segla över Atlanten. Jag kommer ihåg när vi träffades första gången där innan jag visste vem du var. Ja. När du liksom sa till mig att man ska tänka bort det man inte kan påverka. Alltså det här med vind och sånt. Om det är motvind så det är ingenting att tänka på eller älta. Det är bara att köra. Ja, jag tror det blir mentalt väldigt nedbrytande annars om det låter. Om de där faktorerna gör att det når fram till en, liksom, att man börjar tänka fan vilken jobbig vind och vad kallt det är och det här är ju, ja, situationen är så kass på så många sätt. Då blir det ju det att man börjar ifrågasätta det man gör kanske då. Det får ju aldrig några positiva sidoeffekter om man fokuserar på de dåliga delarna. Utan jag ignorerar det faktiskt då. På något sätt så är det så att det når inte fram till mig heller. Nej. Jag fryser ju givetvis som alla andra och jag är ju som alla andra vad det gäller det. Men däremot så, även om jag står och huttrar och känner att jag är jättekall så når det inte fram till mig på något sätt. Utan, ja, jag fryser men så åt. Liksom. Ja. Det är bara gilla läget. Ja. Eller ta på sig något. Ja,
Men då kommer vi in på lite andra grejer så här, va? Prylar. Ja. Dunjackor, dunoveraller, storskor och sånt där. Ja. Som gör att man inte fryser. Ja. Har du sånt på din cykel? Ja, det har jag ibland. Det har jag. När jag körde som mest extremt. Ska vi gå över igen? Ja, vi kör en vända till. När jag körde som mest extremt på den biten var nog mitt i vintern i Argentina. I Puna-området, och det är ju ökänt för att ha bland de kraftigaste vindarna som finns då. Sen är det är inte snorkallt, men det är minus 20, minus 25, minus 30 och så. Och då hade jag ju storskor och dunkläder med mig faktiskt. Ja. Och då var det var jäkligt tung cykel givetvis. Men det går, det funkar. Ja. Vad har du för utrustning på cykeln då, förutom packväskor? Räcker det med 2-3 packväskor eller har du mer av packväskor? Jag har 2 fram, 2 bak som standarduppsättning. Ja. Och cyklar jag vanlig sån här långfärdscykling, då är det som gäller. De är oftast inte fulla då heller, utan de är lite sådär halvfulla, lite lagom. Däremot när jag ska kombinera det med klättring eller något annat, då blir det ju att då ligger klätterutrustningen i någon ryggsäck bak på. Ja, ja. Och sen kan jag bara lyfta av den då och använda mig det. Och sen när man är ute på extremexpeditionen, då ligger en stor alpinsäck bak på ryggsäcken, ja, som oftast är full med mat. Och sen kan man till och med, då måste backa upp med ytterligare någon stor vattentät säck eller något sånt. Så det är ju riktigt, riktigt tungt när man ger sig ut ibland. Det var grymt jobbet. Men du har aldrig övervägt att använda kärra? Nej. Du menar en vanlig sån här cykelkärra? Ja. Nej, det funkar inte när du kommer in i de områdena, utan du blir fast hela tiden. Och när det blir motlut eller det blir sandigt, det blir lerigt, så det går inte att genomföra på något smidigt sätt. Men vad har du för tips då till alla såna här som vill göra äventyr, som aldrig kommer till skott? De tycker det blir för dyrt, det är för svårt när de sitter på ritbordet och planerar. Jag tror att det är många som sitter just vid ritbordet alldeles för länge, och sen så tänker de på en massa sådana här parametrar, att vad händer om det här händer, och klarar jag ut det här, och det här har jag inte planerat speciellt väl, måste jag planera mer, och jag ska planera mer, och så kommer de inte mycket längre. Men som jag ser det då, så är det bara att ta det där första steget och sätta planen i verket. Och sen så löser sig allting på något sätt om man har gett sig iväg. Och sen blir det säkert inte bästa lösningen många gånger, och det kan ju vara dåligt planerat, så man får skjuta för det, va. Men jag ser det att det har ju varit bästa skolan för mig. Ja. Och sen hur väl man än planerar en sak, så går det aldrig att täcka upp allting i alla fall, utan saker går ju fel hela tiden, och det är sådana här parametrar som man inte kan räkna in, som ofta inträffar. Ja, men du sa nu att ofta går det fel, någonting går fel. Ja, det är alltid grejer som klickar och sådär. Vad är det värsta du har varit med om när du har varit ute någonstans? Vilket är ditt värsta minne och vilket är ditt roligaste minne? Oj. Är det svårt? Ja, det är nog svårt faktiskt, men måste ha varit kul med Kung Oscars fjäll där. Och jag tror att det kan nog vara både det sämsta och det bästa där. Bland det sämsta jag varit med om, det var nog i alla fall när vi hade tagit oss över hela högplatån. Jag var ju per definition döende då, jag var så utsvulten och så hade jag börjat påverka kroppen. Fan. Men jag var ändå liksom på gång. Jag kände att om vi bara får äta upp en lite grann och vila lite grann och ta det lite lugnare då när vi kom på sandvägar igen. Ja. Då kände jag att det här fixar vi. Och så är det, som för de gamla upptäcktsresorna, så är det då polisen som sätter stopp för det. Och de slänger oss i arrest, och så får vi inte fortsätta på grund av det. Och det kändes ju så jävla fel liksom, när vi hade klarat hela den svåra platån och allt det innebar. Och sen så stoppar tvåbenta varor hos oss. Det var ingen höjdare. Fan vad jag måste suga. Nej, det var riktigt, det kändes riktigt fel. Men sen, en av de bästa, det var säkert då när vi återvände 4 år senare och tog oss in under värsta säsongen på året och tog oss upp på Konung Oscars fjäll. Och då hade lärt oss av de misstagen vi hade gjort innan. För då höll vi på att stryka med den gången. Men sen då när vi gav oss iväg 4 år senare, under fel årstid, så gick allting jävligt bra, fast det var mycket värre förhållanden. Men det var att vi hade lärt oss liksom att vi behöver inte så här mycket vatten, vi behöver lite mer mat, och vi ska nog tackla de här områdena på ett annat sätt och så. Men hur tänker du när du liksom har varit döende, och du måste ju
liksom, tar du bara lärdom då? Ja, det var det här som var orsaken till det. Det här var det här. Ja. Jag ska förbättra och sådär. Ja. Du har aldrig känt sådär, nej för fan, jag ska inte dit igen liksom. Jag kände ju det precis när jag hade kommit av Shark Tank. Ja. Då kände jag det att nej, nu är det nog med den biten av världen. För det här höll ju på att gå riktigt illa. Men Shang Tang, det är liksom själva platån? Det är den norra delen av den tibetanska högplatån. Okej. Okay. Och högplatån som sådan är ju väldigt stor, men det bor ju tibetaner i de södra delarna, för där finns det ju betingelser och så, ja, som gör att det fungerar att bo där. Det är tillräckligt varmt och det finns vi kan stanna här lite och beten och så för sina djuren de har. Ja. Men uppe på norra delen finns ingenting. Det är för kargt, det är för högt och de klarar inte vintrarna där. Och men vad tänker kineserna då när du har varit ute på de här äventyren? När du kommer att berätta nu. Första människorna du träffar, undrar de vad du har varit då? Eller? Ja, därför när vi blev tagna av polisen där, då sa ju vi som det var. Därför vi tyckte det var bättre att vara ärliga då. Så ja, vi kom från norr och då sa de, nej men sluta nu, ljug inte. Ja. Det går inte, det finns inga vägar, det finns inga människor. Ja. Så nu vill vi ha sanningen, så kanske ni hamnar en lite bättre dagar, sa de då. Och då sa vi, men vi kan ju liksom inte ändra till en lögn här nu. Därför det här är sanningen och han blir vansinnig då. Så här, men, kom igen nu liksom, nu berättar du sanningen så kan jag kanske ordna ett lindrigare straff. Ja. Vad skulle vi göra liksom? Vi kunde inte ändra sanningen till en lögn. Så det är väl reaktionen man får att nej, det där går inte. Ja. Vi tar några lätta frågor här på slutet då. Folk undrar varför jag har svajat mycket så att jag går och håller den här pinnen och det är lite halvböket. Men en pryl du aldrig kan vara utan? Oh. Har du någon sån här grej du bara måste ha med dig? Nej, jag har nog inte det, utan det är mer, det finns ju en måste, det finns ju liksom ett helt sovsäck. Ja, det är alla de där grejerna, det är liksom ett paket du måste ha. Det är ett paket kan man säga, sen går det väl alltid att säga det att ja, det går att klara sig utan. Ja. Det gör det, för det var någon gång jag hamnade i en konflikt och då sa okej, men då drar jag min väg. Ta tältet du tar köket också, jag har min mat och jag sover ute, fine. Gå din väg, ta skiten, nu drar jag. Jag menar, när du är ute i de här jättekalla områdena liksom, då tänkte jag så här när jag ställde frågan, tändstickor liksom. Ja. Och blev utan eld. Det var ju riktigt illa en gång faktiskt, för då tog tändarna vi hade med oss, några tog ju slut och sen en gick sönder och sen någon försvann längs vägen. Ja. Så då var vi nere faktiskt, vi bara har ett sånt där tändstål. Och då var det vi fick byta det mellan tälten och det började ju också liksom. Då var det viktigt. Det började bli tunt där på slutet, det där jävla tändstålet. Ja, fan vad hårt. Det är ju viktigt. Ja. Men jag menar, vi hade klarat oss utan också. För det går ju alltid, de månader vi var då så fanns det någorlunda tillgång med vatten, även om det var långt mellan varven. Och sen maten vi har med oss, det är ofta sån vi kan käka liksom rått rakt av. För nudlar går ju att trycka i sig rått och havregryn går ju också liksom bara hälla vatten på, så funkar det ju. Sen är det ju, det är alltid trevligt att ha varm dryck och varm mat. Ja. Nu när jag har hört hur du käkar och sådär, då undrar jag liksom, har du för favoriträtt när du kommer ner på sea level? Eller vad säger jag, till civilisationen? Jag vet inte, den biten har nog försvunnit lite också på något sätt. För jag vet att första expeditionen jag var på väg på, då var det där. Ja, när jag kommer fram, då ska jag ha en pizza, eller då ska jag ha ett glass med glass, eller någonting som där va. Men nu är det sådär att, bara det finns en restaurang. Jag blir mätt. Ja, så är det mycket faktiskt. Så jag, bara jag får min föda så är jag glad liksom. Ja. Sen var det inte så viktigt. Nej. Ska vi runda av det här med att bara höra lite vad du har på gång då? Vad är nästa steg här? Jag vet ju att du är på väg att dra nu någonstans. Ja, jag sticker förhoppningsvis inom 2 veckor ska jag säga, ska jag vara iväg härifrån. Ja. Och då ska jag flyga ner till Kina och sen ska jag ta mig till Burma. För jag har hört att det börjat öppna upp lite grann så man har lite mer frihet att röra på sig där. Och planen är extremt vag, men om det går som jag vill så vill jag ta mig upp i de norra delarna och där tror jag det finns enormt fin trekking och det finns fin klättring. Och jag hoppas också kunna cykla runt en del och se det landet innan det blir ett nytt Thailand. För det är väl risken inom 5 år eller något sånt där. En sista fråga då, nu blir jag nyfiken här. Har du någon koll på hur långt du har cyklat totalt? Nej, jag vet bara att det är, jag räknade på det där för jag var ute och reste med Lasse Bengtsson, The Lost Cyclist. Och han hade ju väldigt sådär klar för sig hur långt han har cyklat, hur många länder han har varit i och sådär, men jag tror att vi kom fram till att jag hade varit i ungefär 60 länder med cykel tror jag, och det sist jag räknade på kilometerantalet så tror jag det var 100, nu hugger jag till, jag har inte 100 på det här, men jag tror sist jag räknade så var det 104 500 eller något sånt. Satan, det är långt. Men det är många år. Ja.
Då önskar jag dig lycka till. Jag önskar dig lycka till på ditt projekt. Ja, det ska väl gå bra, hoppas jag. Ja. All right. Tjingeling. Ja, tjing. Ja,